Hur var det att få barn? Overkligt. Det är ingen vardagsupplevelse direkt. Men det var kul. Varför valde ni att bo här på Vistet? Alltså en skön tid efteråt så där man kan liksom landa tillsammans och få den stöttning och hjälp man kan få från personalen som är här. Och det funkar precis som på vilken BB-avdelning som helst egentligen. Skillnaden är att ni får större ansvar och möjligheter att vara för er själva inne på rummet. Vi går inte per automatik som personal in och knackar på dörren och stämmer av hela tiden, utan det ligger på er att kontakta oss. Vi har inga ringsignaler, så att ni kommer i kontakt med oss antingen via att komma förbi oss i korridoren lite längre bort från ert rum eller via telefonen dygnet runt. Vi kommer ju ändå träffa er precis som på vilken BB-avdelning som helst. Det är inte så att man är ensam inne på rummet och får klara sig själv. Utan vi kommer och stämmer av kanske någon eller några gånger per dag. Det är de friska föräldrarna som har gått igenom en normal förlossning som kan välja att bo på BB eftervård på Hotell Vistet i Sundby. Här finns inga barnsängar, utan barnet bärs gärna hud mot hud i en bärtub och sover i ett babynest i föräldrarnas säng. Och det är ju för att vi vet att det är så himla viktigt med hud mot hudkontakt för det nyfödda barnet och för föräldrarna efter förlossningen. Ett barn som ligger mycket hud mot hud och ligger i babynestet och sover säkert med sina föräldrar i sängen. De sparar mer på sina reserver, gråter mindre. Amningen kommer igång fortare, lugnare, behagligare och håller temperaturen bättre. Det hjälper också mammor som har fött barn att om man har haft en jobbig upplevelse under förlossningen så frisätts det mer hormoner hos mamman som läker lite grann de själsliga såren som kan uppstå ibland. Det kostar lika mycket för den som har fött barnet att bo på hotellet som det gör att sova över på den medicinska BB-avdelningen. Anhörig får i dagsläget betala 250 kronor per natt. Hotellchefen är glad över att BB eftervård med barnmorskor, sjuksköterskor och undersköterskor nu finns på patienthotellet. Ja, vi tycker att det här är väldigt bra för en rätt patientgrupp. Kriterierna för att bo på patienthotellet är att patienten är klar och redo. Och klara sin ADL, alltså sin förflyttning och så. Så därför är ju den här patientgruppen den absolut bästa för oss. Det betyder ju att ni har en hel del bebis här i korridorerna. Har det gjort någon skillnad för er på hotellet? Alltså det blir som en frisk fläkt. Alltså det är ju någonting att få ett nyfött barn, det är verkligen livet det. Och sen är det ju också just det här att det finns både gamla som är lite mer sjuka. Men också just det här nyfödda barnet som sprider det som glädje. Alla blir berörda och alla blir glada utav det. Pedro och Therese bor i Piteå. Och för den här familjen var det inget alternativ att föda i Skellefteå. För är det att det skulle vara någonting och så är man på fel ställe. Att de har ju mycket mer teknik och grejer här att kunna fixa och dona. Allt på samma ställe. Så att, än att man far ner till Skellefteå för våran egen skull. För att sen åka gilfart hit eller till Umeå eller det är, nej, det är bättre att vara här. Och så var det viktigt för er att få sova tillsammans första natten. Ja, det var jätteskönt. Sova och sova. Ja. Men ni kommer inte sova något de närmaste åren. Nej. Nej, men det var skönt då i alla fall. Alltså, det är ändå tryggt att se varann. Alltså i alla fall känna varandras närhet och sådär. Än att jag ska veta att Peder kanske ligger någon annanstans. Eller att han måste sitta på en tråkig soffa liksom. Då är det skönt om vi båda faktiskt har möjlighet att kunna sova. Om man nu kan sova.